Okej, nu har vi kommit en bra bit ner från slottet på väg mot parkeringen och då fick vi närvaro igen. Så vi är på väg till bilen och sen ska vi gå mot kyrkan. Är det någon som vill gå med oss här? Och i sådana fall, vem är du? En äldre. Du kanske ska gå med oss till kyrkan. Ska du besöka någon grav där nere? Man ser glimma där borta, det är badstranden. Bekant. Ja, det är en fågel. Vem är du bekant med? Eller ska du hälsa på en bekant nere vid kyrkan? Ta lite bilder här så kanske man ser någonting på bilderna. Du vill inte säga vad du heter? Jag envisas med att fråga dig. Tidningen. Ibland har vi ju fått svar. Alltså ett namn. Men det är inte så ofta. Luktar det lite rök? Det har ju varit många skogsbränder nu sista veckan. Jorden. Kanske jorden som luktar här. Ja, för det var inte riktigt röklukt heller. Skolor. Ja, det var en liten skola här, en förskola här uppe. Och jag vet inte vad jag såg, men det såg ut som en människa. Det kan ju ha varit en helt vanlig människa. Som blev lika rädd som jag. Det var ju typ uppe på den där vägen, så det måste ju ha varit en vanlig människa. Jag ska ta en bild här. Har förlorat. Vem har förlorat? Var det du som visar det för mig? Du vet. Jaha. Kanske är någon bekant till oss. Okej,
Det man skymtar där mellan träden, det är kyrkan. Så, vi ska gå och lampa av våran list. Bebyggelsen, ja precis. Vi ser bebyggelse där. Så vi ska gå till bilen och lampa av våra grejer och sen så ska vi gå vidare upp till kyrkan. Nu har vi svag signal. Nu tror jag vi tar Zink. Z-I-N-K. Zink. Nu har vi tappat signalen. Då tänkte jag läsa lite grann om kyrkan. Vad händer nattetid i Taxinge kyrka? Ingenting borde vara det självklara svaret, men det är tyvärr fel. Strax nedanför Gripsholmsviken ligger Taxinge kyrka. Dess historia är brygsam. Det sägs att den ursprungliga byggnaden var ett gammalt krutmagasin som fick sig en ansiktslyftning under slutet av 1600-talet. För att kunna tjänstgöra som kyrka åt närbelägna Taxinge Näsby slotts föregångare. Jag ställer mig närmare så kanske jag hörs bättre också. Kanske finns de gamla 1600-talsväggarna kvar någonstans under teglet. För den nuvarande kyrkan är resultatet av en ombyggnad så hårdhänt. Att den snarare var en nybyggnad av det 1863 lika omoderna som förfallna huset. Nu är det ett tegeltempel i bästa fantasigotik som står på platsen. Och skapat av Adolf Edelsvärd, en arkitekt som annars mest ritade järnvägsstationer. Gjutjärnstornet för tankarna till Riddarholmskyrkan i Stockholm. Vilket kanske inte är någon slump, då det bägge stammar från Åkerstyckebruk, som inte ligger alls långt härifrån. Kyrkogården ligger på andra sidan vägen, några tiotal meter bort. Och på höjden över gravarna en klockstapel med klockor från 1600-talet. Men den ursprungliga kyrkogården låg runt kyrkan där också de döda finns kvar i marken, även om deras kors och stenar tagits bort. Då ska jag läsa den andra historien här om kyrkan, förutom hon då som gick in och vart ledsagad av ett ljus fram till rätt gravsten. Och gravstenarna ligger på andra sidan kyrkan. En annan historia berättas om en man som för ett antal år sedan tillsammans med ett par kamrater varit på väg förbi berättar om ett möte som fick dem alla att länge undvika platsen. Det är en ljus sommarnatt, ungefär som i natt. Så trots den sena timmen är det lätt att se. De tre vännerna går på vägen i allén. Ska vi kliva oss igen lite så vi inte blir påkörda igen. De tre vännerna går på vägen i allén och har just hunnit i höjd med busshållplatsen när de får se vad de först tror är ett barn komma springande över ängen mitt emot kyrkan. Det är alltså uppifrån där uppifrån. Okay. De tittar neråt mot vattnet. Ja. Den svarta gestalten rör sig på ett underligt sätt. Liksom knyckigt. Och är bara ett par meter hög. Nej, förlåt. Är bara en knapp meter hög. Ett par meter hade ju varit som du då. Ja. Det är ganska mycket. Ju närmare den kommer, desto märkligare verkar den. Och när den tar sig upp på vägbanan inser de alla att den inte är mänsklig. Det beskriver den som någonting på två ben. Men med onormalt grov kropp. Och i total avsaknad av huvud.
Den groteska skepnaden stannar upp, som om den känner av deras närvaro och verkar vittra i luften med en näsa den saknar. Den utstrålar en sån kompakt illvilja att de tre vännerna stannar som på kommando, utan att förmå röra sig ur fläcken eller yttra ett ord. Skepnaden ser ut som att ha svårt att bestämma om den ska ge sig på dem, men fortsätter till slut på den tidigare kursen, rakt in genom den stängda kyrkoporten. Det är den som är bakom oss här. Och det finns en port på andra sidan också. Ja, här är en port, men det är en port på andra sidan. Det är nog den som är längre upp där. Som den. Ja. Inte förrän den försvunnit får vännerna tillbaka kontrollen över sina lemmar och börjar livligt diskutera det inträffade. Med åtskillig tvekan går de fram till kyrkoporten och känner på den, endast för att upptäcka att den är låst, vilket med tanke på timmen inte är särskilt konstigt. De lägger öronen mot det bastanta trävirket, men kan inte uppfatta något ljud från andra sidan. En sak i varje fall en av dem efteråt erkänner sig upplevt med stor lättnad. Efter att ha betraktat den stängda porten ett par minuter skyndar de sig därifrån och aktar sig sedan noga för grannskapet av Taxinge kyrka sedan mörkret fallit. Perfekt nu då. Så vi ska nog gå upp. Upp mot busshållplatsen. Ja. Och vända där och gå neråt igen. Och nu ska jag ta och kolla om vi har någon närvaro. För nu har jag ju hållit på att läsa. Vi har haft den här på ljudlöst. Vi har ingen närvaro. Okej. Okay. Jag skannar den. Den har sagt Bibeln tidigare här när vi gick upp mot kyrkan. Sen flera, har han sagt. Och fönstret. Så vi provar och går uppåt. Får vi se om vi får syn på någonting här. Förhoppningsvis kanske vi inte får syn på något. Vi ska ta en bild. Den är ju rätt häftig den här kyrkan. Håller du utkik? Vilka barn där. Bastanta kroppar. Ja. Om du ser någon så kan du ju fråga. Ja. För han verkar ju höra till, eller hålla till här inne i kyrkan. Ja. Så han har kommit från den här ängen här ute. Skuttat över vägen. Där är allén som de kom ner för. Och sen har han sprungit rakt in. Nu har vi närvaro. Vi kanske är han. Fast har de inget huvud så kan de väl inte prata. Nej. Eller? Kan du berätta någonting om de här lustiga varelserna som är här? Som har setts här? Jag tror att jag tog bort ljudet. Skulle du kunna fixa lite ljud? Bara halva ljudet. Här. Nu sa du någonting. Det är halva. Till. Ser du vad det står där? Samtalade. Samtalade står det. Kanske menar att de gick och samtalade. Kanske menar. Hon slog mig. Oj då. Bytte jag. Jag hörde. Hörde som någonting som knastrade där bakom oss. Nej men alltså det jag tänkte på genast, det var ju han Quasimodo eller vad han hette. Han puckelryggiga. Mm. Jag vet inte historien bakom det. Ditt misstag. För jag tänker det kanske var någon som var, du vet, lite missbildad när han föddes. Som inte fick vara med i gemenskapen. Som syndes här, menar du? Ja.
och som inte fick vara med riktigt, som var kanske slagen och mobbad. Han sa ju hon slog mig. Då kanske den varit slagen och varit rädd för folk, precis som Quasimodo. Så tvi. Bara en svart katt. Holy. Polisen. Polisen? Ja. Någon kanske har ringt polisen. Det står de där uppe i gamla fönstret. Eller hur, ser det konstigt ut? Men jag tror att det är trappen upp mot kyrkotornet. Det ser i alla fall konstigt ut. Jag tar en bild så får vi se. De kanske visar sig där. Eller i det här glas. Ja, just det. Ta en bild där också. Alltså, när jag ser den här kyrkan, jag tänker på den med stor kloster. Du vet, bredvid. Den är också så jätteteglig. Ja. Om man nu kan kalla det så. Ja, precis. Samma stil liksom. Och på Ängsö. Kove. Vet inte. Jag får slå upp det. Ja, vad skulle du säga? Den här kyrkan som var där, var det vid Ängsö? Mm. Den är också så. Region. Mycket tegel. Ja. Om vi går mot allén och så vänder vi och går ner mot tillbaka. Den där dörren är ju häftig. Här uppe är busstationen som de pratar om. Skog. Där är lilla busskuren. Så här vänder bussarna. Och här är ängen. Ja. När vi åkte den här rundan. Vän. Ja. Vet du, jag är inne på att det är någon sån här som har varit missbildad, som har varit rädd för folk och som går igen då som en sån skepnad och är rädd för folk när de kommer, så de tar skydd in i kyrkan. Mm. Och nu när jag har genomskådat det så säger den att vi är en vän. Nu hörde jag någonting här ute igen. Kanske någon som är ute och går. Det är en åkgräsklippare till som blinkar där borta. Det är hur många som helst. Nu känns det ju väldigt lugnt här. Nu har vi ingen närvaro. Men den sa ju vän det sista den sa. Så jag tror inte man ska vara så rädd för den. Om man ser någon konstig varelse här. Ska tala om att man är dens vän. Så behöver den inte bli rädd och springa in i kyrkan. Ska vi ta och ge oss tillbaka till bilen och dra iväg? För det är en bit upp för längs den här vägen som är till den här eken. Just det, vad det nu hette. Spökeken. Jag tror det var spök. Jag tror att den här har fått frid för ikväll i alla fall. Den såg oss som sin vän. Här finns det bara snälla gastar. Och vi är också bara snälla mot alla gastar. Men var grav? Grav? Nej. Gravarna är inte däråt, utan de är här inne på
eller om de har tagit bort alla gravstenar. Så att det stod ju det att de döda finns ju kvar här i marken. Ja, det hörde jag. Men sen så sa du att över vägen. Ja, precis. För jag trodde det var bakom kyrkan. Där var det ju inte heller några. Över vägen, ja det sa du. Men jag tänkte då kanske var det här på den sidan. Nej, där är det ju bara en äng. Men det kanske var gravar. Ja, fast det verkar ju konstigt. Eller? Hej då, Quasimodo. Quasimodo. Jag kallar den för Quasimodo. Jag kollar i kyrkfalten. Se. Väldigt välskött kyrka här. Faktiskt en av de finare som vi har varit på sett. Mycket detaljer. Ja. Till och visa så här nu. Humpback. Våran vän. Ja, just det. Fast han kanske nödvändigtvis inte hade en humpback. Nej. Det kan ju bara ha varit en krallig kropp utan ja. Huvud. Precis. Nu ser ju inte ni så bra för att det är ljus här, men vi ska stanna här. Här är precis kan vi stå. Ska vi ta ett par bilder? Se om vi ser något. Oj. Kommer ljus. Ja, nu kommer det ljus bara efter. Jag tänkte vad fasen. Kom det ett spöke? Men det var bara en bil. Jag höll på att dö. Ja, jag hör ju att det prasslar här. Men det måste ju vara... Det är något djur. Vänta. Jag ska... Vi hör ju någonting som tassar runt här uppe. Vad är det för något? Vänta, jag ska ta en bild. Okej, det är ju mystiskt värre vid den här spökeksbacken. Vi stannar här och det prasslar som tusan här uppe i backen, men vi tror ju att det är någon får eller något som går här. Alltså det måste ju vara. Ja. Eller så är det vildsvin. Det låter alldeles för lätt. Det är ja, ett lätta steg som skuttar. Ja, du vet,
vildsvin är smidiga djur. Däremot så har de elstängsel här. Och är det svin då håller de ju dem på insidan. Men det jag tror snarare på att det skulle kunna vara får. Men får brukar ligga still på natten. Det är alltså svinen är ju aktiva. Nattdjur. Kan inte du ställa dig framför det här trädet så får jag ta en bild på dig. Okej, ska jag ta den så får jag... Den har sagt yxa. Yxa. Och vrida upp volymen som man hör. Ja, jag tror den är helt nere nu. Nej. Och kanta. Jättesvårt att hitta fokus. Bekanta varje år yxa föredrar allt är, har han sagt. Alltså det är synd att det inte är någon brand. Det är synd att det inte är något ljus här så att man kan se. Och nu ser man ju lite när det lyser på den. Men det kan lysa lite mer på stammen här nere så att man ser så. Och så går det lite närmare så man ser din hand eller någonting. Jag tänkte bara, om du lägger fram handen med andra handen så man ser på själva trädet. Så man ser hur jäkla stort det är. Alltså det är så stort så det går ju liksom inte ens att förklara. Så stort det är. Bränslet. Det är säkert. Jag ljuger inte, det är 10 meter i diameter. Ja. 10 meter säkert. Det är ganska. Man förstår ju att de har ju fått fantasin och rusa när de ser det här. När de kör här på kvällen. I dåligt ljus. Det är ju knotigt och det är kvistar som sticker ut. Och den ser riktigt skräckenjagande ut. Tälten. Tälten. Kan du tala om för oss vad det är som prasslar här inne? Om det är vildsvin. Tempel. Tempel. Ja. Om det är vildsvin eller om det är några gastar som går här. Kanske har varit något tempel här uppe. Nu har vi ingen närvaro. Det är klockan 11:30. Okej. Okay. Ska ta någon bild till här med blixten. Om du har koll på den där då. Så jag kan ju förstå att... Oh! Det lät ju som fotspår som kom precis här. Ja, det är den där lövprasslen som sitter på elstängsel. Nej, det var prasslande. Det var inte lövprassel. Det var, den kom... Det rörde sig ju. Alltså jag förstår ju att det här är creepy som helvetet. Har vi någon närvaro? Nej. Nej. Alltså jag känner att jag har fått jättenog här. Jag tyckte det här var riktigt creepy. Och vi har ju liksom ingen närvaro heller. Som kan prata med oss. Det är bara, det rör sig ju runt oss på något konstigt sätt. Ja. Det här var i alla fall en jävligt läskig avslutning på någonting som var ganska trevligt där nere vid Taxinge. Men här, nej, inte så trevligt. Eller vad tycker du? Alltså jag, det är lite, som vi hade något djur som sprang här så kändes det lite obehagligt. Vi vet inte riktigt vad det var. Och hur vet du att det är ett djur?
Jag såg i ögonen. Ja. Okej. Okay. Det kan ju vara någonting annat också. Men det som prasslade alldeles här bredvid mig här nyss, det var... Alltså om det är ett djur så ser det ett osynligt djur. Mm. Okej, okay, vi får se på bilderna sen. Det här var creepy as hell. Spökeken. Åk hit om ni vill bli lite skrämda, för det blev ju jag i alla fall. Jag är inte så lätt skrämd. Nu åker vi hem. Och det som är här får stanna här. Ingen närvaro. Åh. Fasen. Vi får se om det är någonting när vi startar bilen som fladdrar iväg. Jag låter kameran gå. När vi startar ljuset får vi se. Vi kan stänga av den där så inte den stör. Ja. Nu. Okej, flickor och pojkar. Ser ni något? Nu önskar ju man hade en sån här sökarlykta som man hade förr i tiden. På jänkarbilarna. Får man väl inte ha numera, va? Eller? Jag vet inte, nej, jag tror inte det. Man kanske kan blända folk då. Ja. Ja. Antingen så var det ju några djur som bonden har släppt ut här som går där. Eller också så var det vildsvin. Och då är det bara det läskigt, för man vill ju inte bli attackerad av en sån. Nej, det vet man gärna. Men det var ju spännande det här stället. Och vi bor ju inte så himla långt ifrån Taxingen. Så vi kommer att komma tillbaka hit. För det var ju jättemycket som vi inte har utforskat. Ja, precis. Bland annat den här drottningkällan där hon hämtar vatten. Katarina Jagiellonica. Ja. Där har vi inte varit än. Just det. Ja, det får vi kolla. Ja, tack för den här gången i alla fall. Och följ med oss på nästa spökfilm. Vi vet aldrig var vi hamnar. Ha det så bra!